Filma dig innan. Bara filma lite godis. Vart bor du någonstans då? På Heberg. I Heberg? Det är gött ju. Fan, det är Oskar där ute, eller hur du det? Det kom därifrån i alla fall. Ja, det borde komma lite längre. Det är det så redan? Fan, det går fort. Okej, nu måste vi snabba oss hem för det börjar regna. Regn, fan jag hatar det. Vad säger ni torpbönderna? Ni hörde innan liksom. Det är där alla väntar på, hela Falkenberg. Lilla Napoli. Vi har väntat nu i flera månader, hela Falkenberg, på skynda processen. Kolla nu. För dem lite godis så att det går lite fortare för dem. De vill inte visa sig offentligt. Tre dudes gör fantastiska, jag vet fan, pizza eller någonting. Jag vet fan vad det är riktigt. Någonting. Hej, görs!